vandrar vi stigen fram i kvällningen mot galgstenen. Det gör vi. Sandneglingen. Här kommer. Vår heliga treenighet har infunnit sig vid Jordbro, gallstenen. Ja. Kärleksordningens monark av Sverige, den ärade domaren, och Lars Rutger av Gudalandet, och Ditta av Gudalandet. Här står vi vid gallstenen i Jordbro. Och vi vittnar den tidigare seden att hålla ordning i dessa trakter. Men det är ju en rädsloordning. Det är ingen kärleksordning precis. Vad tycker ni? Nej. Ja, det var ju det sättet att skydda gemenskapen då från de som inte förstod att sälla sig till den. Men det är ju lite dramatiskt. Var och en bör ju ha chansen att ångra sig så att säga och inse vad han är del i för någonting. Ja, och det var ju alldeles småsaker som människor avrättades här för jämförelsevis med vilka brott har begåtts nu i den stora brottsutredningen som vi håller i. Nej, det var väl lite sådär. Att det är många som har en brasklapp. Här till var jag nödd och tvungen för att försörja min familj. Ja, det står ju på skylten här att dödsstraffet avskaffades i fredstid. Men vi befinner oss ju inte i fredstid. Det gör vi inte. Vi befinner oss i dold krigföring där vi har ingen möjlighet till självförsvar. Det är otroligt lömsk situation. Och nu tänker jag, hur ska vi hålla det här? Det verkar inbjudande att sätta upp papperna här. Men det finns ingen kant så. Ja, förmodligen Lars Rutger. Skulle ni kunna hålla i kameran? Ja, jag är därhänt. Han är nog lite därhänt. Går det inte att hitta en tillräckligt platt plats här? Jo, men det kommer bli för långt för att höras. Men om vi bara står här? Ja.
trafik här utanför så vi får det kommer höras väldigt, ja precis. Åh, oh, gud.